Om både du och dina mötesdeltagare har Zoom 5.3 så kan ni använda valbara breakout rooms i Zoom. Ofta talar Zoom själv om att det behövs en uppdatering, men om du inte har fått uppdateringen till din dator så finns den att hitta på Zooms Download Center. Och då ska du leta efter den som heter 5.3, eller högre naturligtvis. Och du som är host i mötet, du klickar på knappen för breakout rooms. Och så väljer du hur många breakout rooms som behövs. Och så klickar du i att deltagarna ska få välja rum. Och klickar på Create. Då skapas rummen. Och om du vill att de ska heta på något annat sätt än vad de har blivit automatiskt tilldelade för namn, så klickar du på Rename. Och då går det bra att byta namn på dem. När du är nöjd med vad rummen heter så klickar du på knappen Open All Rooms. Och det dina deltagare ska göra är att klicka på knappen för Breakout Room. Och då kommer det upp en ruta där de kan välja Join för det Breakout Room de vill vara med i. Om det skulle vara någon deltagare som inte kan välja rum så kan du hjälpa den genom att föra muspekaren över och sen så tala om vilket rum den deltagaren ska vara i.